Hej Magnus, mitt Sweden Bigfoot. Jag är för ovanlighetens skull faktiskt hemma i Östersund. Där jag definitivt inte är när jag söker efter skogsfolk, utan det är väl ungefär 14-15 mil härifrån. Så att och så. Jag tänkte faktiskt bara ta nämna lite så att det är att när man går i skogarna här uppe i Östersund. Och så händer det faktiskt att jag ser det som tyder på att det skulle kunna ha funnits eller finns alltså samma aktivitet som jag har söderut där jag är. Och vad jag grundar det på, bortsett från saker jag ser i skogen, det är att nu bor jag ju här utanför Östersund i något som heter Torvalla. Och i den riktningen där uppe över så finns det ett gammalt militärområde. Det är en stor motorväg här uppe, va? Och sen på andra sidan är ett stort skogsområde. Och hela det här som man ser här, och så ovanför det här som är villaområden, och sen är det andra bostadsområden här uppe, va? För ungefär 40 år sedan började de bygga det här. Och det var ju bara den här typen av skog som ni ser runt om här. Det är tjock och tät gran, tall och lövskog och så. Men där nere där jag är på västra sidan om älven, den skogen och de bergen som är där, jag har inte varit där någonting år. Om man skulle färdas därifrån eller härifrån, så kan man alltså gå rakt här över stora motorvägen och in i den skogen. För sen om man ha ork och lust, då kan man alltså gå färdas hela vägen ner dit. Och det är då drygt 14-15 mil genom skog. Och det är samma skog som sammankopplar där nere. Och så. Och det finns ju då även fortfarande, alltså i motorvägen här uppe har de gjort som tunnlar från den skogen, så att rådjur och andra djur ska kunna gå emellan. För det finns skogsavsnitt här som det inte byggt något i, som går ner, som sammankopplas med det här området här. Så det här området är väl allt som allt på de här ängsområdena och skogsområdena bortöver. Och skogsområdena här borta så är väl ungefär en kilo, sammanlagt kanske en och en halv kilometer på längden. Och jag vet inte. Bara det här skogsområdet kanske 800-900 meter brett, inte mycket mer. Men det finns ju både bäckar och en hel del bäckar som går igenom här större. Och sånt där, så att så är det. Så att och jag har ju sett en del saker här genom åren. Så att vi får se, men jag säger inte att det skulle finnas någon aktivitet nu. Det, troligtvis så finns det definitivt ingen aktivitet här. Men de saker om träbrott och så jag ser här är säkert alltså från början och inte innan de byggde här för drygt 40 år sedan. Så att eventuellt, väldigt litet eventuellt, så skulle de kunna vara här en gång i tiden. Så att, men jag ska gå en bit ner över här så får ni se. Det här är alltså inte långt från var jag bor, det är bara några hundra meter från mitt hem. Och så, så att det brukar vara en hel del rådjur här i perioder, ska jag säga. Men för stunden just nu är det inte det. Men jag brukar se en del räv här. Framförallt mot kvällskanten. Även ugglor och sånt. Så. En äldre väg som jag går på, som går mellan, kan man säga, Torvalla och det som är, ja, delar av det som kallas för OP, kallas det. Jag sa ner till gamla vägen mellan Östersund och Brunflo,
att det är en väg som är ungefär en kilometer det här ungefär. Så att, så är det. Det är makalöst väder idag, fint, men det är inte jättevarmt. Det är kanske 8 grader. Och så. Nu ser jag. Jag ser hur skogen ser ut här. Det är ju, så här såg det ut i Torvalla en gång i tiden. Liksom, för de har liksom inte revit allting som finns att riva här, utan de har i princip alltså bestämt att de ska ha bostadsområden, någonting som tagit ut det bara, så de låter resten av skogen vara. Nu ska vi se här, det här har jag faktiskt fotat förut någon gång, så jag tror jag har lagt ut det. Som ni ser. Där, det som går upp där och ner där. Och så ska jag ta och flytta på mig lite grann. Så ser ni det som är där, upp där och ner. Och jag kan bara gå fram till det här. Jag är ju trots allt 1,90 och så det här är väl drygt 2 meters höjd ungefär. Så att, och det ser man ju, men det är ju som sagt gammalt. Det är väldigt gammalt det här. Så att, likadant är det med det här är ännu högre. Jag når hit upp, så det är väl ungefär 2,40 dit upp. Så att, så är det också väldigt, väldigt gammalt. Ska jag ta på mig den här. Ursäkta skakandet. Nu ska jag faktiskt ta och gå runt här. Gå in. Som ni ser. Otroligt fin skog som är här. Ett eventuellt gammalt, väldigt gammalt brott. Men det är som sagt vad människor har gjort också. Så är det ju. Vi ser här, om jag minns rätt, när ta och gå den här vägen. Här är vi ytterligare. Jag hoppas ni ser det här. Gammalt från gatan, torrt. Så att, och det är inte jättehögt, men ändå, om man kan ju tänka sig att det är någon annat som har gjort det, var med en. Ja. Det är inte det lättaste, även fast man kan ju uppleva så att det inte är jättetjockt, men det är inte det lättaste att bryta av rakt av så där. Och så att, så är det. Så ska ta. Titta mig runt lite grann. Ta och gå lite ner över här. Först och främst. Det behöver naturligtvis inte betyda någonting, för allt det här är så pass torrt och gammalt. Men det ligger ju liksom träkvistar som hänger överallt. Men som sagt, alla träd här har ju några år på nacken, och det behövs ju inte mycket för att det ska gå av. Så här är jag. Så där uppe, eventuellt, det är också sånt där som har gammalt. Så
så det behöver ju inte betyda någonting överhuvudtaget. Det är ju några träd som har lagt sig ner här helt klart. Och så. Jag ska ta och gå ner här och titta på en sak. Så. Ja. Det är svårt att avgöra vad som orsakar det, men av är det i alla fall och hänger neråt. Behöver inte betyda någonting, det är också väldigt gammalt. Och som synes så är det ju dött. Det är ju bara torrpinnarna. Svårt att avgöra. Nej, den verkar sitta fast där den. Ja, och den har väl troligtvis blåst av och ramlat ner här så att. Man kan ju inte räkna med att allting som är av och händer i skogen har med dem att göra. Även om det är ett önsketänkande. Men så enkelt är det ju inte. Så är det ju. Däremot någonting som vi kan ta och titta på. Det är ju det här trädet som vi ser framför den här tallen. Och så som ligger här över stigen. Det här är ju, jag vet inte hur gammalt det här är. Och jag vet ju inte riktigt vart den kommer ifrån. Men jag ska kolla på den här och det gjorde jag igår. Och så att
den 23, var det 23 september. Och jag har kollat runt här lite överallt och den hör ju inte hemma någonstans, för då ska jag gå runt här. Det finns inget rotsystem. Och så va. Och som man ser så är den ju, den är ju inte direkt, den har ju så här, ser ut att ha några år på sig. Och så den känns ju hyfsat torr. Så den har ju säkert legat här bra länge. Men hur den hamnade just här, eftersom det inte finns någon stubbe runt omkring här. Och så va, så att man undrar hur den hamnar här. Skulle någon då släpa den? En människa släpar den hit då, från varken ena eller andra hållet, så frågar undrar man ju varför de skulle ha lagt den här, men det betyder ju, behöver i sig inte betyda någonting, det är bara rena spekulationer från min sida. Men det, för det mesta så betyder det ju ingenting va, men det är någonting man kan undra över, hur träd, att som vanlig Svensson, att man inte funderar så mycket på, utan det är bara, det har gått av och de tittar inte upp och funderar på att ja, men det kommer därifrån eller därifrån, det har bara gått av.